Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag så lirar vi inte ett helt vanligt game utan det är Playground. Och jag lirar tillsammans med Sar, Kevin och Jumbomil. Vi körde en Ice Trap hinderbana. Sjukt roligt, vi höll på att bygga upp hela hinderbanan och det går ut på att man tar sig först från start till mål helt enkelt. Så att må bäste man vinna. Om ni gillar denna videon så glöm inte tumma upp om ni vill se mer Playground. Vi har lite olika idéer allihopa så att lämna jättegärna en tumme upp. Glöm inte kolla in deras kanaler och glöm inte prenumerera om du är ny. Ha det gott, hej! Kör! Oh my lord! Kör vi! Åh oh, nej, tvärstopp på den jäkla pyramiden! Min is är slut. Min med. Ja, det finns ju massa på vägen. Nej. Ja, men jag var inte ens i någonting kan jag säga. Vad fan gjorde jag dem här för? Nej! Åh, jag lyckades överleva trapsen! Nej! Alltså min is tar slut hela tiden. Jäklar vad svårt det var där! Det fick jag inte ens från is. Hallå, isen! Jag åkte upp på samma ställe som dig också. Jag såg det! Det var på håret du sa. Ja. Det var det. Kevin missade! Ja men hallå, jag kom inte upp. Han bara försvann, Kevin. Men alltså bygger hör jag! Ja, vi var tvungna att ta oss ut. Ja. Kom efter dig nu, Jumbo! Okej. Det är ingen som har funnit den, nej. Nej. Jag stod och väntade där, vi var... Alltså, min is tog ju slut nu också. Utan den ska vara program. What the hell? What the heck? Min is är slut här. Ja. Vi måste lägga mer is där. Det får vi göra. Jag har fortfarande inte slut. Där tog den slut. Andra gången den tar slut på samma ställe där nu. Japp, för mig också. Och du har tagit olika vägar. Ja. Det ser mäktigt ut att åka efter dig. Så woof, woof, woof. Åh, scheisse! Där tog min slut också. More ice då. Nej! Samma ställe igen, Jon. Ja, det är skitsvårt här. Står du still där eller är du still och klarade? Det måste ju. Is it possible? Is it possible? Jag gjorde det på testrundan. Aha. Nej! Det hade ingen fart alls ju. Inte jag heller, jag missade med där precis. Nej! De här jävlarna tar ju tvärstopp också där vid. Alltså det ser så roligt ut när vi försöker komma framåt. Här fanns is. Är du med nu, Jose, igen? Japp, jag är bakom. Mäktigt! Är du med nu igen då på att åka ner? Japp, du med. Nej, jag åkte ner! Ah, he's dead. Nej! Ja! Du stod ju still där, Joas! Ja, men jag åkte åt sidan och lyckades klara mig på andra hållet. Eller trycka mig tillbaka, eller vad man ska säga. Ah, nej! I called shit.
Men det, åh, här tog det ett värst då. Jag tog det själv på banan nu typ. Jag kommer aldrig klara detta. Jo, det gick. Oh, det är så nära. Nej, jag glömde. Nej. Det här kommer inte att gå. Jo, det går. Nej, det går. Jag är i slutet. Vad dog du? Ja. Jag var säker på att du skulle klara den när du kom så långt. Jag trodde med det. Fuck, det är skitsvårt. Men den här var riktigt svårt. Ja, det var det faktiskt. Alltså, jag var i ett hinder i början. Ingen fart alls. Nu tog min jävla is slut med. Jag hör Kevin bak mig. Hoppla, hej! Nej, ja! Det är en stick to landing. Oh no. Du körde lite som mig där, Jumbo. Jag gjorde det. Det här kommer det! Kommer åka på! Ja! Oh. Nej, nej då! De här, nästa kurva där. Ja, alltså svängarna är så jäkla svåra. Jag var så rädd för att hamna på bouncen där också. Och ska vi se, då ska vi se. Åh, oh, kom igen nu då, ta hem vinsten. Nej! Är jag ensam igen nu, Jos? Ja. Nej, inte baklänges, framåt. Jo, baklänges. Jag tror jag klarar det. Ja, ja. Ja, jag klarar det. Ja! Jag kommer tvåa, vad fint! Alltså, hur kom ni förbi? Boom, baby! Okej. Okay. Vi möts uppe på startlinjen. Det är jag. Är du med, Jumbo? Det kör på mig, okej, vi gjorde samma sak. Oh shit. Nej, jag hamnade i räcket. De här jäklarna sa det vi är nu. Ja. Oh. Nej, kom tillbaka till den. Jag springer tillbaka till Kim. Nej, låt mig bara. Vad fort det går, grabbar. Nej, jag fick ingen is. Oh. Ni slog det. Nej, men Jas! Han är precis framför mig, så jag fick ingen fart i backen. Jag såg det. Och jag tog stopp i spikarna. Där fick jag fart upp först. Nej, Kevin, du snodde den isen. Jag har ingen is. Klar, nu är Sak koncentrerad. Ja, ah, gud. Han är helt kräftig. Try hard mode. It's like you know me. Oh no! Nej! Yes! Nej, fan! Alltså, det gick så långsamt! Jumbo, ska du klara det? Japp. Yep. Nej. Jo. Nej. Jag hoppar ner först. Nej! Och Justin går i mål för andra gången! Woohoo! Nej, skojar du? Baby! Gjorde du det? Ja, ja. Jaha, då får vi väl vänta igen då. Okej, 30 då. Go! Åh, no. Oh, kom igen! Va? Nej! Fiasko! Nej, tvärstopp i dörren. Nej, dörrjävel. Okej, okay, jag har ingen is. Nej, min är slut med. Min tar slut när som helst. Jag blockar svar. Nej, gör det. Du blockar när man går ut här. Ja. Go, go, go! Oh, jag fick ingen is bara för att du var på det. Nice, Kevin. Nej, Kevin, det tog tvärstopp för dig, va? I am super speedy!
Oh! Nej, det tar slut igen! När man är på väg att ta i kapp på Sara där alltså. Åh, oh, jävla så! Kan man vinna nu, Sara? Nej! I think not. Kommer Joas vinna igen nu då? Nej, jag dog också. Är du dog? Ja, men inte mer med den. Så 20 hopp direkt. Nej, men så landar jag på en large pad och missar plattformen. Jag hoppade rätt. Nej, mål! Gjorde, vann du? Ja, det gjorde jag. Nej. Och jag kom tvåa. Yeah. Nej! Åh, oh, gud. Det var jag som inte har kommit in då. Bollen vinner. Aldrig. Nu jäklar ska ni få se på åken. It's my time to shine. Oh. Kolla nu när han dör. Nej, jag tog ju tvärstopp här. Vilken tabbe. Den ger rätt bra fart. Ja, faktiskt. Okej, min is pustar ut faktiskt. Nej, för fel. Spikar ju ont för helvete. Nu fick jag is. Nej! Ja, det är bra så. Det är där nere jag vill se dig. Oh shit. Oh shit. Alltså, bara ta så mycket damage. Jag tycker det är olika mycket man tar också. Nej! Jag missade också. Uh-oh. Style points. Style points, grinding. Jag sa redan vunnit. Nej, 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 säg inte det. Jag sa vunnit. Nej, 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 nej! Han har vunnit, han har vunnit, han har vunnit! Jag har tur! Jag med, jag hamnar på bouncen. Gjorde du det? Goddammit. Nej, jag missade! Jag såg det, du åkte huvudet rätt in i kanten. Igen! Det är bra. Du gav mig försprång. Du gav mig försprång nu. Nej! Nu måste jag flytta på det för helvete. Nej! Nej, vi kan alla vara överens om att Jaws är den riktiga fienden. Oh ja, absolut. Jag håller med. 100%. Nej, för helvete. Jag har inte gjort någonting. Första gången jag kommer igenom. Sak, du ska ha is eller fötterna? Ja, oh, sorry. Jag har glömt en detalj, alltså. Nej, jag åkte rätt ut! Där! Jag träffade en av de pyramiderna, wow. Jättekonstigt. Wow. Här borta är ju flest. Ja, du, jag gjorde samma sak bara för det. Nej, gjorde du? Ja, det gjorde jag. Och Kevin med! Jag studsade på kanten och så en jävla trekant. Helvete. Ja, trekanterna kan vara asbra och jobbiga. Som typ när man fastnar emellan fyra stycken. Står bara studsa mellan allihopa. Nej! Nej, Pelon! Där går jag har en vinnare! Nej! Står det 2-2 nu då, Jumbo? Fej! Jumbo, står det 2-2? Ja, ah, det är andra gången jag kom ner. Att... Så man gör! Ja, oh, nej, på helvete! Du klarade det, så? Nej! Nej! Jag såg det! Det var så nära! Jag hade velat ha en rak bana en gång. Någon gång i framtiden sen. Helt rak. Ja. Bara för att då kan du få upp asmycket. Nej! Du kan få upp jättemycket fart. Nej! Du fastnar ju. Alltså det går så sakta. Det gör det på vissa håll. Nej, jag tog inte få damage! Jag tog inte få damage för att jag hade 100 liv! Jag såg det! Det blir nog 2-2, Jumbo.
kanske. Ah, jag var kanske inne i till. Jag kom på det också. Med lite tur. Jag tror faktiskt Kevin. Nej! Alltså jäkla skit. Ni vet att vi precis i första svängen. Nej! Precis i första svängen så har jag gjort 3 dörrar. Ja. Bara för att man ska kunna åka ut där. Tro fan att jag åker rätt ut. Jag har en vinnare tror jag. Skynda dig för helvete. Han är ingen is. Nej, jag fuskar. Nu fick jag panik på slutet på det. Winner, chicken dinner. Du vann. Oh, ja, det gjorde han. Jag är bakom dig, Jumbo. Jag vet det. Men nu kommer stormen också. Jag är inte bakom dig, Jumbo. Du är inte bakom mig längre. Nej, jag vann. Du ser ju att jag vann. Nej, jag vann. Jag vann också för fel. Jag kommer inte ens i mål. Vi kan alla komma överens om att Nino förlorar. Japp. Vi körde ingen straff, va? Nej, det var bra. Du ska äta en burkattmat. Nej.